liten beskrivning om hur slirkopplingen låter. Slirkopplingen. Försvinner hjulet ungefär just nu vid 50%, men när det blir varmt i motorerna så går det knappt att köra. Nu är det 10%. Lägger vi i. Där kommer den vid 70, men när det blir varmt som sagt var så startar det redan vid 20-30%. Nu tar vi styrbordmotorn, slirkopplingen där. 10%. Det är 40. Då börjar det komma. Fruktansvärt ljud. I den. Så ja, vi går ut här och hör. Kom ut. Här sitter den motorn. Här sitter slirkopplingen.